Hei, mitt navn Tommy. Vi er kjære som Rex ute på internett, som på Moppenett og Speedvirus. Ni har sikkert sett noen av mine prosjekt, spesielt min gamle Kreser Kompakt og mitt nuvarende Saxerelli-prosjekt. Jo, jeg tenkte vise hvordan man klyver denne Sax-motoren. Det er en tvåvekslet hand, og den sitter original i en Kreser Kompakt 1248. Jeg skal vise steg for steg hvordan man klyver den på et smekkfritt sett og uten å skade den, hvilket er veldig onødig. Først har jeg tenkt å gi en litt nyttige saker. Det kan være bra å ha litt tomme børker når jeg kan legge alle skruer og deler inn når jeg plukker ned den. For det blir en hel del når den bare er helt nedplukket. Et tips er at även ta kort på motoren steg for steg, så at du enkelt kan skruva ihop den sen. Även litt gamle trasor som jeg kan torke med kan være bra å ta. Det kommer bli oljet og kladdigt. Rent og stedet at arbeidsbord kan også være en fordel. Sen behøver det så klart litt verktyg. Det jeg anvender meg av er en vanlig skruvmeisel som er platt, en stjernskruvmeisel, en grej som er massa med insektsnycklar, en liten tång, en av en gummihammare, ett eget spetsat verktyg med lamell och en gängstav, funktion kommer för senare, en tändstiftsnyckel, en svängningsavdragare, det kan vara bra att ha, en vanlig avdragare till drevet, en liten spärrnyckel och en pinsnyckelsats. Først og fremst skruer ni självklart bort motoren ifrån ramen. Først kopplar ni ur elsystemet. Skruer bort avgasröret. Skruer bort bensinslangen. Skruvar ut trotten ifrån förgasaren. Ta bort kedjan och alla vajrar. Sen så sitter motorn med tre stycken skruvar som är enkla att ta bort. När motorn väl är låst lägger ni den på ett rent bord. Först börjar man skruva bort tändstiftet. Det brukar sitta hårt, men jag har förlossat den här. Det var enkelt att ta loss den. Och lägg dem i lådorna. Så det är enkelt att veta hur ni har alla grejer. Så där har vi den också. Sen med topplocket har jag fyra stycken insektsskruvar. I ett fall kan jag vanliga med 10 mm muttrar. Den har satt som... Fan, så där. Lossa lite. Så möter den och lägg där den ska och så där. Nu låser jag cylindern. Nu tar jag förgasaren. Jag har med 8 mm muttrar här. Kan man kinka det, men det går bort. Tänk på att det är bensin i förgasaren också så ni inte välter den, för det blir bensin överallt. Om man inte har tömt det från innan. Ena muttern loss. Och där hänger hela pinbulten med ut för mig. Skitsamma. Där, förgasen loss. Ja, där får jag ta bort sen. Packningen, kom ihåg den. Släng ni förgasen åt sidan. Kanske kan visa. Ta bort lösfiltret. Enkel klamma. Där, lösfiltret så. Sen till cylindern. Den ska min ha 10 mm muttrar här. Bara skruva bort det. Ja,
trångt och jäkligt här. Där var den mötten oss. Ja, där var den där. Sen bara dra rakt upp. Där, så var den oss. För den mötten där, så. Mm, den verkar fin och fräsch. Lägger den åt sidan. Torkar vi av kolven här lite. För den är sotig. Mm. Cylinderfotspackningen kan jag ta bort. Jag har en hemmagjord här. Sådär. Kolven behövs egentligen inte ta bort för att klyva en motor, men det kan vara bra för att göra rent. Så har vi den där. Ta bort kolvbussklipsen här. Kan bli lite kinkig att få ut. Där gick den loss. Så vi drar ut kolvbulten så man kan få ut den med skruvmejseln. Det går bra, ni kom ut. Ser ni? Kolv och kolvbult. Lägg dem där ni kommer ihåg att vara. Mitt fall är att nå lager mot dem. Så ni får inte ta bort, så ni vill ta bort den. Det är väldigt viktigt. Och sen ska jag till tändningssidan nu. Kicken sitter fast för mig med en insektsnyckel här. Eller vad säger jag? Insektsskruv. Den bara skruva bort. I ett fall kanske någon 10 mm mutter eller skruv. Där borta. Sen tar vi magnetkåpan som det heter. Jag har insektsskruvar här också. Ni kanske har en vanlig rak skruv. Där. Så den bara drar ut. Så, innan kåpan. Nu behövs jag rent där inne, ser jag. Där har ni drevet och svänghjulet för tändningen. Nu ska vi bort svänghjulet här. Det kan vara väldigt svårt, för att se att allting snurrar runt. Men det finns ett knep. Jag tar två metallbitar och lägger så här. Som man går på. Sen tar jag en grej genom vevstaken. Där. Nu är det blockerat. Se vad det där är för. Jupp, det var en 17 mm. Så vi kan få loss den här då. Var det fel håll där? Där, nu är det loss. Tar vi bort det här skitet. Så. Där. Tappa inte bort den muttern, för det är ingen vanlig mutter. Sen avdragaren. Ni ska ha en avdragare. Verkligen inte på något annat, för då kan ni skada både V-partiet och svänghjulet. Den bara skruva hit. Sen bara skruva runt. Oj. Där. Där fick den loss. Så, smidigt. Och ingen kom till skada. Lägg saker där ni kommer ihåg vart de är. Här har ni tändplattan. Den är väldigt enkel att ta bort. Det är tre skruvar här inne som hittar den skruv. Där. Det är bara att skruva loss. Och rör inget på brytet, för den är säkert inställd på det bästa. Brytan ska vara på 0,4 plus minus 0,05. Tändplattan loss. Jag tar bort tändkameran här. Sen har vi andra kablan. Loss.
genom hålet där. Sådär. Nu är hela tändplattan loss. Där ser ni. Se, vad ska vi lägga den? Lägger vi där. Se, nu ska du låsa drivet här nu också. Ska vi se här. Vad har vi mått?